Sådär, hej allihopa och välkomna till Lunchklubben den 27 oktober. Ja, det skrivs i media att var inte oroliga i Sverige. Elkostnaderna kommer inte att vara höga. Vi har elförsörjning så det räcker. Man pratar om 25 öre per kilowattimme, 50 öre hit och dit. Men både du och jag vet att själva kostnaden för att betala för din förbrukning av elektricitet är en mindre del av den räkning ni kommer att få. Så det här är ju liksom ett bedrägeri. Du har tittat lite närmare på det här också. Man pratar om ören per kilowatt, men vad fan är en elräkning på en normal stor villa är på 5000 i månaden? Ja. Ja, men alltså, man har ju skrivit om det här, jag hittade en artikel någonstans och de hänvisade till TT, Omni, alltså TT, vet du vem som äger dem? Och det här är man har flaggat upp det här tidigare också, va? Just nu i månadsskiftet här, mellan oktober-november eller början på november, så går man över på ett nytt sätt att på något sätt, ja, att prioritera de som har högst dyrast, alltså Europa pratar vi nu, va? Mm. För det här är, det går, systemet ligger i hela Europa som har dyrast elkostnad. Och då pratar vi inte om, elräkningen består av ett abonnemang, en abonnemangskostnad, sen en överföringskostnad. Det är själva elnätet och sen är det själva strömmen. Och vi vet ju att de här som är kvar nu och skakar tänder, vill säga, elnät, eller inte elnät utan elproducenterna, som många gånger är vindkraftsparker, de går med förlust, och det är därför många har backat då, som Vattenfall också, på att investera i nya stamparker. Och då, det här tror jag bara är ett sätt på, nu försöker man lura folket en gång till. Det är bara att se till att, ja, titta vad låga elkostnader vi har. Ja, men vänta nu, överföringskostnaden ska ni öka. Och då är det är liksom så här bruttokostnaden som är intressant för konsumenten, va? Hur ser månadsräkningen ut i förhållande till förbrukning, va? Och det här kommer jag i alla fall att bevaka. Men de påstår då att det blir obetydligt dyrare. Och en del blir det billigare för då, liksom elområde 4 längst i söder i Sverige. Om vi tar Sverige exempelvis. Och 5-10% dyrare då, va? Och då pratar man liksom om mör. Men det är fortfarande då elkostnaden. Alltså per kilowattimme, alltså, inte överföringskostnaden som är tillsammans med abonnemangskostnaden betydligt mer än 50%, i vissa fall 80% tror jag du har, Håkan. Jag har 80% eftersom jag den har övriga kostnaderna, inklusive skatter och liknande, ja. Man höjer skatten säkert också, va? Men det är klart man ska höja elskatten, det måste vi ju göra. Ja, det måste vi göra, absolut, det måste vi verkligen göra. Gud, vilket bra grepp, alltså, va? Nej, men man blir av med plastpåseskatten, det måste ju kompenseras på något sätt. Ja, och inte minst alla våra kanoner som vi skickar till Ukraina, som vi måste beställa nya då från försvaret då, det måste ju också kompenseras på något sätt, va? Och det är klart att det är skattebetalarnas skäl. Det är en tanke att JAS-planen igår också flyger runt lite och motat ett ryskt plan som var över din ö. Ja, det är också märkligt, va? De har ju två F-16 som står på tomgång här på våran flygplats, va? Som efter att Ryssland invaderade så pillar de hit. Den står i en sån här tillfällig hangar som man har gjort upp som ett stort jävla tält. Två stycken sådana. Och de flög som dårar runt ön här då. Har gjort det i somras och i våras och så vidare, va? Men nu då, det här är ryska då, så kallade spionplanet, eller ja, avlyssningsplanet då, ser ut som en gammal Fokker F-28 eller liknande, va? DC-4 eller vad det är. Det har tydligen tagit svängen förbi Bornholm över det här, va? Sen har de skickat upp två JAS-plan. Men varför tog de inte de här två startklara som fanns då på Bornholms egen flygplats, va? Det hade varit närmare och det var mer logiskt eftersom de kom från... Jag har svaret på det, Öystein. Ja, det är de dyra att flyga. Ja, dels är de dyra att flyga, det är det ena. Det andra är att Danmark, som ju har F-16, har ju skänkt bort sina till Zelensky.
Kan jag ta för de här två nu som står på Bornholm? Ja, de vill spara det om ryssen anfaller, va? De har också en masshysteri i skallen då, förmodligen då. Så är det. Men jag tror också att det handlar om att visa då att Sverige då, lilla Pål Jonsson, ska bli glad över att visa svenska folket, så de blir så att säga krigsromantiker. Så, åh, nu har vi skickat upp två svenska plan och sen så motar vi bort den här ryska, stora stygga vargen med de planen, va. Och vi är med i NATO och vi har kärnvapenskydd och allting, va. Så, det är sånt jävla spel allting, så det är inte klokt, va. Ja. Men det är bra att du tog upp den. Jag reagerar på det där. Vad fan tog de inte danskt fly och skicka upp? Det är ju NATO Ja, också. exakt. Ja, det är mindre soppakostnad, det är kortare sträckor att flyga. Ja, men det handlar ju om att premiera Sverige, visa liksom att i klartext, vi Ja. ska Men alltså, visa. JAS-projektet i Sverige har ju riskerat att nästa generation, om man ska fortsätta ha ett eget stridsflyg, har ju ifrågasatts av kostnaderna. Jag vet ju hur exportaffärerna har gått till. Nu kom det ju också nyheter, nu har vi frångått det här med elkostnaden lite. Men Sydafrika överväger att försöka sälja tillbaka sina JAS-plan i Sverige som de en gång har köpt på lånade pengar av svenska skattebetalare. För att råna svenska skattebetalare ytterligare. Ja, det är inte klokt. Det är Alltså, inte klokt. allting är så jävla galet med den Ja, det är galet. Det är ta mig inkompetenta fan galet. regering vi har och den enormt inkompetenta EU-styrelsen, både inom Ja. kommissionen och parlamentet. De är fullständiga idioter, allihopa. Och det här också med elkostnaderna, om vi går tillbaka till det. Sverige har lite problem med till exempel grön omställning, för det kostar mycket kilowatt. Men om vi skiter i hybrid och Northvolt, då har vi billig, pålitlig el trots att vi har intermittent vindkraft till stor del. Vi har fortfarande kvar oljeeldade kraftverk och kärnkraftverk, fullt fungerande. Men nu är vi hopkopplade. Tyskland Ja, jag har vet. ingen egen el längre. Nej, de har ju lagt ner hela alla sina kärnkraftverk, alltså det är helt vansinnigt allting, va. Sen spränger de sin egen oljeledning från Ryssland och sen så, ja, och så vidare och så vidare. Så man undrar vad fan de håller på med för någonting. Det är helt barockt från början till slut. Ja, men okej, det var det om det då. Det var lite smått och gott här. Det var ju elen och sen var det de här. Alltså, Sverige, de avvisar ju alltså fientligt flyg nästan dagligen. Det är ingen nyhet. Då slog upp det som en nyhet. Det sker ofta, va? Ja, Ja. vänta nu ska du få höra. När jag gick på Sjökrigsskolan hösten 1979 så fick vi föreläsning om vad man kallar för Gotlandsexpressen. Ja. Då var det så att två NATO-plan alltid dagligen startade från en flygbas i Danmark. Gick upp och rundade Gotska Sandön. Samtidigt gick Sovjetunionens MIG-plan upp ifrån dåvarande flygbasen i Tallinn. Och så gick Draken på den tiden upp ifrån Ronneby. Och så var man där uppe och vinkade åt varandra varje dag. Ja, det är inte klokt. Ja, Varje dag. För att amerikanerna och NATO tyckte på den tiden att vi ska kolla om Torshammare, som svenska flygvapnet då gick under för smeknamn, är svenskarna vakna? Och ryssarna gick upp för att se om det här var också dagligen. Man hade mycket sämre radarbilder på den tiden, man var tvungen att upp och mera visuellt betrakta varandra. Och det här pågick sedan kalla krigets början. Början av 70-talet, långt in så var det här dagligt. Ja, men visst, men det är så fånigt också, va? För att i det här fallet var det så också, enligt då, Omni tror jag, eller vad Expressen det stod i, va? Så var det då NATO som hade bett Sverige, lilla Pål Jonsson och hans lilla land, hade bett dem att gå upp och avvisa det här ryska planet som hade då seglat upp över Bornholm, då, Danmark, danskt territorium då först, va. Alltså, det här är ett sätt, de vill visa att så här gör vi, så här kommer vi styra Sverige sen. Det här är ett sätt, det är inte Sverige som tar besluten, utan det är NATO. Det är alltså
Det är Pentagon som har sagt åt Sverige att... Det flyger också minst 2 eller 3 gånger i veckan från en brittisk flygbas utanför London. Flyger B-52 och C-130, amerikanska flygplan, upp över hela Finlands ostgräns mot Ryssland. Och vänder upp i Ivalo, alltså innan i träsk längst upp. Ni som inte kan geografi kan ju slå upp det på Maps. Och vänder och kör ner igen flera gånger i veckan. Nej, det här är en lekstuga för... Vad har man ombord? Jo, signalspaning. Man har radar ombord för att se om ryssarna förflyttar trupper. Ja, nu fick jag ditt meddelande. Ja, det var inte sent där. Nej, men alltså, det är det här som är så jävla korkat, va? Det här är en lekstuga för krigshetsare och de som leker med de här dyra flygplanen då. Jag kallar dem för flygplan bara. Men vem är det som betalar det? Det är skattebetalarna. De gör det här på skattebetalarnas konto. Så här, vi leker krig nu, och det ska ni betala. Och då skyller man på att vi har ett hot. Och oj, nu har vi varit fredliga i 200 år. Då måste vi skapa ett hot istället. Och då slog ju då de små skallarna sina små skallar ihop då. Ulf Kristersson och Paul Jonsson. Och till, nu så... Ja, först var ju Magdalena med på det här racet också. Va? Nu ska vi skapa ett hot. Det går med i NATO. Och sen skaffar vi ett undersåt avtal med USA som heter DC-avtalet. Va? Och sen ska man fortsätta leka krig då. Eller leka hot och så vidare. Va? Men de utsätter ju svensken för en risk. Va? För det här eskaleras. De fattar ju inte att de målar in sig själv i ett hörn. Och att det faktiskt är ett hot på riktigt har blivit. Alltså som inte har funnits. Ja. Så är det. Tack och lov så vet jag genom initierade källor att ryska krigsmakten och deras chefer och högsta chef Vladimir Putin, han bryr sig inte vad som händer i Skandinavien just nu. Han har andra bekymmer och han har andra grejer att ta tag i, bland annat BRICS och ekonomiska samarbeten. Men de har ju alla psykopater inom då NATO och Pentagon, va? Om de provocerar ytterligare... Ja, men det blir ju så här, va? Om amerikanerna, vilket kan ske inom en snar framtid, placerar en interkontinental missil och avfyrar den från, låt säga, Luleå till Murmansk, eller ännu värre, från Muskö till Moskva. Då slår ryssarna till med sina Iskander eller S-400 eller andra hypersoniska raketer som vi inte har något luftförsvar emot. Och då har Peter Hultqvist, före detta försvarsministern, köpt det svindyra och extremt föråldrade luftförsvarssystemet Patriot genom att muta Wallenberg att få den affären för miljarder spänn. Och vi har inte fått köpa THAAD, det här med världens bästa radar som kan eventuellt försvara mot hypersoniska raketer. Men det har Israel fått istället. Jaha, Paul, du fick inga raketer. Nej. Men framförallt har de skapat en hotbild, våra egna svenska politiker, som inte fanns för bara några år sedan. Det är det de har gjort. De har skapat och byggt upp en hotbild som vi inte behövt haft heller längre. Eller fortfarande inte ha, ska jag säga. Så ser det ut. Och det är beklämmande att vi har företrädare som skapar hot för att sen då råna folk på pengar för att köpa mer vapen. Det är mitt korta take på det hela. Ja. Vi vill säga så, jag ska iväg, jag måste sova en stund för att jag ska åka mitt i natten lokaltid tillbaka till Stockholm, tyvärr. Jag hade gärna stannat här några dagar till, det var jättefint väder, 27 grader varmt och klarblå himmel och vinds, ja, det blåser lite i och för sig. Men det är ju härligt sommarväder för oss svenskar, och jag vet att det inte är likadant när jag kommer upp till Sverige. Nej, det är det inte. Här lyser solen, men det är fortfarande svalt, och sen kommer regnet. Jag vill hoppas att flygresorna går bra, men det brukar det göra. Jag ska åka med Serbian Air imorgon. Air Serbia heter den. Serbia, okej. Okay. Ja, spännande. Mellanlanda i Belgrad. Tim frågade mig om jag skulle ha en stund över att titta runt i Belgrad, men nej, det är bara 50 minuter på flygplatsen. Så. Oj, ja, nej. Så
Tyvärr. Ja, men okay, men... Jag kan gärna ta en resa till Belgrad vid något annat tillfälle. Det ska, det är ja, det ska vara fint där. Så att, ja. Det tror jag absolut. Hela Serbien alltså. Det, ja. Okej, och vi säger så. Tusen tack för alla som tittar som vanligt. Så hörs vi rutan igen. Det gör vi. Ha det gott. Trevlig resa.